Tjena barn, det är jag, den röda pandan Pumpkins. Idag ska vi göra en jättesmaskig tårta i Play-Doh-lera. Den kommer bli jättegod. Hej Pumpkins, alla barn, vad roligt. Där hade vi ju massa saker. Och vad finns det i de här små burkarna då? Det här var det små stjärnor i olika färger. Och de ska vi ha på tårtan sen. Och här var fina blommor. Och den här var full av bär i olika färger. Och allt det ska vi ha på tårtan när den är klar. Och tårtan ska ligga på fatet. Och den här formen ska vi ha när vi gör tårtan. En kavel. Och i den här ska vi ha grädde. Och sen har vi lite lera. Och vad ska vi börja med då, Pumpkins? Jag vill ha choklad. Så vi ska ha brun lera. Okej, då tar vi brun lera. Och här har vi brun lera. Då måste vi bara kavla den här först. Så att den blir lite plattare. Precis. Annars kan vi inte använda den där runda formen. Så där. Så här har vi tårtbotten och den är ju choklad och brun. Vad ska vi ha nu då? Jag vill ha karamellsmak, så den ska vara beige. Okej, då ska vi ta den beige leran. Så här har vi beige lera. Och då ska vi bara kavla den här, så den här också blir lite plattare. Precis. Tycker ni om att baka tårta? Det gör jag också. För då kan man äta smeten. Så där. Så här har vi en till del till tårtan. Och det är karamelldelen. Ja, och nu vill jag ha vanilj. Så den ska vara vit. Okej, då tar vi vit lera. Och här har vi vit lera. Och den måste vi också kavla. Precis. Annars blir det svårt om degen inte är platt. Platt som en pannkaka. Så där. Vad snyggt det blir. Det ser ju riktigt smaskigt ut. Och vad ska vi ha på toppen då? Då vill jag ha choklad. Då ska vi fixa en chokladtopp. Så här har vi toppen på tårtan. Vad snyggt det blir. Ja, den ser jättegod ut. Men, jag vill ha grädde på tårtan. Precis, det är klart vi ska ha lite grädde. Ja, och den ska vara vit. Okej. Då ska vi fixa det. Och vi ska använda den här. Så här kommer lite grädde. Det är så roligt med sån där sprutgrädde. Det låter så tokigt tycker jag. Ja, men visst gör det. Så där. Men vet du vad, Pumpkins? Vi behöver nog ännu mer grädde. Ja, mera grädde. Wow, så mycket grädde. Tycker ni att det är gott med grädde? Vad busigt. Så där, så nu har vi grädde runt hela tårtan. Snyggt! Och vad ska vi göra nu då? Ska vi ha lite bär? Ja! Så ni ska få säga vilken färg det är på bären. Vilken färg är det här? Ja, det var orange. Bra! Då ska vi se om vi kan nästa färg. Vilken färg är det här?
mörkrosa. Toppen! Då ska vi se om vi kan nästa färg också. Vad spännande! Vilken färg är det här? Ja, det var grön. Och ni är duktiga på färger. Ni kan ju alla färger. Då ska vi se om vi kan nästa också. Vilken färg är det här? Ja, det var röd. Jättebra. Vilken färg är det här? Ja, det är blå. Bra jobbat. Ni är jätteduktiga tycker jag. Och vilken färg är det här? Ja, det är gul. Ni är ju hur duktiga som helst. Ni kan ju alla färger. Jättebra. Och den sista färgen då? Ja, det var ljusrosa. Toppenbra. Vilka färgproffs ni är. Hur snyggt blev inte det här med alla bär runt tårtan? Det ser jättesmaskigt ut. Och nu vill jag ha lite sådana godisblommor på. Okej, det blir ju superbra. Här har vi mörkrosa. Orange. Grön. Röd. Gul. Blå. Och ljusrosa. Wow, den ser verkligen jättesmaskig ut. Tycker inte ni det? Nu vill jag ha ljus på tårtan. Så här har vi massa fina ljus. Orange, gul, rosa, grön, lila och blå. Och jag vill ha de prickiga ljusen. Så vi börjar med det blå ljuset. Och det var ju samma färg som bakgrunden. Och så ska vi ha ett lila prickigt ljus. Och ett grönt prickigt ljus. Ett rosa prickigt ljus. Prickigt ljus. Och ett orange prickigt ljus. Wow, hur fin blir inte tårtan? Den ser jättesmaskig ut. Men nu vill jag ha lite stjärnor på kanterna. Så det blir extra snyggt. Så vi tar en röd stjärna. En orange stjärna. En grön stjärna. En blå stjärna. En rosa stjärna. Ja, ljusrosa såklart. Och en gul stjärna. Och mörkrosa. Wow! Så nu är den här snygga tårtan färdig. Vi skrev den fin. Jättemycket färger på den här tårtan.
Så nu ska jag ha kalas och käka upp den här tårtan. Så får vi leka tillsammans en annan gång. Hej då!